ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ይሁ ከመይጸኒሕኩም ሄሰን ግስ ፍሻምለን ግስ ፍሪዶ ግስ ኖት ወርሜር ከምት ኩሉ ጊዜ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ናይ ህይወት ቃል ሒዝናልኩም ንመጽእ ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝናልኩም ኣናኹም ሰላሐዲን ስሓውኩም ሲብ መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet för den här dagen med broder Saladin och broder Sam. ሎሚ ነካፍለኩም ቃል ቆልዓ ኣይትበል Och dagens ord det är säg inte att du är för ung. ንብዙሓት ሰባት ናፍቲ እግዚአብሔር አምላኽ ሂቡና ዘሎ ራእይ ንኸይናኣቱ ነቲ እግዚአብሔር አምላኽ ሂቡና ዘሎ ራእይ ንኸይንጅምሮ ካፍታ ሓደ ጸላኢ ኣብ እምሮና ዝጻወተልና ቆልዓኤ ወይ ድማ ንእሽተይ ነዚ ነገር በቋዕ ኣይኮንኩን ነዚ ነገር ኣይክእልኒ ነዚ ነገር ብዝብል ድምጺ Och oftast det som kan ske bland kristna det är att när Gud vill att vi ska gå in i det han har förberett för oss, det han har kallat oss, det är att fienden skickar röster som säger till oss: jag är för ung, jag kan inte, jag förmår inte göra det här, jag är inte tillräckligt för det här. መጽሐፍ ቅዱስ ትንቢት ኤርምያስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 4 I Jeremia kapitel 1 vers 5 ካብ 4 ጀሚርና ክንቦይና från vers 4 ከምዚ ዝብል ቃል እግዚአብሔር ናባይ መጽሞ ኣብ ከርሲ ኣዴኻ ከሃነጽኩኻ ፈለጥኩኻ ካብ ማህፀን ከይወጻኻ ቀደስኩኻ ንህዛብ ነብውን ክትከውን ድማ መደብኩኻ በለ Och det står så här från vers 4. Herrens ord kom till mig. Han sade: innan jag formade dig i moderslivet utvalde jag dig. Och innan du kom fram ur moderskötet helgade jag dig. Och jag satte dig till profet för folken. ሪኹም ንነቢ ኤርምያስ ጌና ኣብ ማህፀና ዲእኳ ከይተደኮነ ኾሎ እግዚአብሔር አምላኽ ከነብኹ ኸውን ከም ዝረአዮ ንህዛብ ነብኹ ኸውን ከም ዝመረጾ ነጊሮ Här ser vi hur Gud förklarar för Jeremia redan innan han kom ut till moderslivet att han hade redan kallat till profet. ናይ ኤርምያስ ኤክሰለንስ ናይ ኤርምያስ ትምህርቲ ናይ ኤርምያስ አዘራርባ ናይ ኤርምያስ ብቕዓት ምናምን ኣብዚ ምንም ኣይኣቱኒ ማለት እዩ Så i det här sammanhanget går inte in hur duktig Jeremia ska vara, hur bra han ska tala och sånt. Nej. ምክንያቱ ናይ እግዚአብሔር ጻውዒት ዲግሪ ስለዘለካ ዩኒቨርሲቲ ጽቡቅ ክእለት አዘራርባ ስለዘለካ እኹል ገንዘብ ስለዘለካ ኣይኮነና በኻዝምጽ Och det är för att Guds kallelse kommer inte över dig bara för att du har examen eller om du är bra på en sak eller du har kvalifikation. Nej. እግዚአብሔር አምላኽ ንዓኻ ዝበካት ጻውዒት ወይ ድማ እግዚአብሔር አምላኽ ዝበኩም ራእይ ንዕኡ ዘብቅዕ ንዕኡ ስማርት ኤክሰለንት ድገብር ግሬስ ከአባዕሊ ይድበኩም Och det är för att när Gud kallar dig till en sak och när han kallar dig för att utföra ett arbete för honom, han ger dig nåden som kan göra så att du uppfyller det han har kallat dig till. بخال أزراربا أملاخ نزر أيكا يبقى عكاي مالتي. Så det betyder allt som Gud har visat dig så kan han göra att du uppnår det. ስለዚህ ማንም አይነት ነገር እግዚአብሔር ዘርአይኩም ልክዕ ትክክለኛ ሰብነት ነገር ንስኹም ይኹም Så allt som Gud har visat er, då måste ni lita på att ni är verkligen de rätta personerna för att uppfylla det också. ስለዚህ ኤርምያስ ነቲ ዝሞጾ ጻውዒት ካብ ኤርምያስ ተበጊሱ ስለዝረአዮ ኤርምያስ ከምዚሉ መሊሱ Men eftersom Jeremia när han kollade på sin kallelse, han kollade den från sina egna styrka, så låt oss kolla vad han svarade. ካብ 6 Från vers 6. أنا دما أي أتا إجزابير أملاخي جنا قل عيمو إنه كزارب أي كلني يبولكو إجزابير جنا بلني نابزل إكا كخلو كيت إزا كخلو دما تزارب بر قل أي تبل. Och det står så från vers 6. Men jag svarade: åh herregud, jag kan inte tala för jag är för ung. Då sade Herren till mig: säg inte att jag är för ung, utan gå vart än jag sänder dig och tala vad jag än befaller dig. ريكم إرمياس نتسمع تصويعت ناي أملاخ نتوشت زنبر رأى ناي أملاخ كاب إرمياس تبجيسو سلازملس أنا نزول عيل. Och när Jeremia såg på sin kallelse i den mänskliga formen från sin egen förmåga, då sa han: jag är för ung för det här. انت دا أملاخ ذهبكم رأي لعل جباكم دي كوينو انت دا أملاخ ذهبكم رأي لعل سقاو عقمكم زي كوينو اتراني أملاخ يكونن. Och om det vision som Gud ger är det inte över er egen förmåga, är det inte över er ekonomiska situation, är det inte över er mänskliga förmåga, så är det inte det kallelse från Gud. ስለዚህ እቲ እግዚአብሔር አምላኽ አውሽጥኹም አቆሚጥዎ ዘሎ እስኹም ዘለኩም ደረጃ ዓቕሙ ሁሉ ንዕኡ ዘይበቅዕ ኮይኑ እንድሕረኺብኩሞ ተሓጎሱ ንስኹም ኢኹም ቶም ትክክለኛ ሰባት ማለት እዩ Så men om ni finner att er kallelse det som finns i er hjärta som Gud har lagt i er hjärta, om det är över er förmåga, var glada, då är det från Gud. ስለዚ እግዚአብሔር ቆልዓ ይትበለኒ ኢሎ ናብ ኣነ ዝልእከካ ኪድ ኢሎ Och det är därför Gud svarade Jeremia: säg inte att jag är ung, gå istället vart än jag sänder dig. ቀፂሉ ከምዚ ኢልዎ Och som fortsättning säger han så här:
ما أنت غناك فكا مساخا إمو أي تفرحيهم يبل إجزابير كا إلو زرقح إمو أفيتنكي إجزابير لما أنه قالاتي أب أفكا أنبر الله الرأى لومي أب لعل هزبتات منقستاتن كتمنقسن كتفرسن كتعنن كتطفن كتندقن كتتكلن أقومكا بلني Och i vers 8 står det så här: var inte rädd för dem, för jag är med dig för att rädda dig, säger Herren. Och Herren räckte ut sin hand, rörde vid min mun och sade till mig: se, jag lägger mina ord i din mun. Jag sätter dig idag över folk och riken för att rycka upp och för att bryta ner, förgöra och fördärva, bygga upp och plantera. واو ريخمو نيرمياس إجزابير أملاخ نتزوج أوعت زبكع ناتو قال أب أفهم بيرولو. Och här ser vi Gud gjorde var att han la ord i hans mun, det som kunde göra så att han kunde fullborda det kallelse man hade kallat honom. كيلو زبل قال سمعكم؟ Har ni hört ord som säger gå? نزي نجار زوعكم يزبل قال سمعكم؟ Har ni hört något som säger till er jag kallat er för det här? بقى أدقالي نعهم عقبكم. Då betyder det ordet räcker för er förmåga, så gå. مخنياتو أبقالو أملاخ بعلولو. Och det är för att i Guds ord finns Gud själv i där. Paulus كزارب كله أفيليب معرف 14 خمزيلو. I Filippebrevet kapitel 4 vers 13 står det så här. بتزبنا حيلي بكريستوسي نخل يخوليلو. Det står allt förmår jag i honom som ger mig kraft. سلازي نتجزابير أملاخ تصويعكم زولو بتسو زبكم حيلي بتسو زبكم منفس بتسو زبكم تسقى أتصبكم بقعات تخلون إخم. Så med det kraft, med det nåd som kommer från Kristus Jesus som han ger er, så kommer ni kunna göra allt som ni kallade som finns i er hjärta. سلازلومي كم مفرح وتيكم نتناجرتي بتسقى أملاخ مبقعكم نرأسهم رأيوا. Så från idag börjar se er från det styrkan som finns i Kristus, det Gud har gett er, utan rädsla. نزي نجارزو يخولي يبولو. Så börja säga jag kan göra det här. اسكا غمز بولو مساي. Så proklamera med mig nu. أملاخي. Säg Herre. بتزهب كان نتسقى. Genom det nåd som du har gett mig. نتوشت أيزولو ناتكارائي. Det vision som du har lagt i mig. أتصبق سلزخولو. Eftersom jag kan det verkligen. أنا سلزخون كنت خكلين ياسب. Eftersom jag är den rätta personen för det. يمسكنك كالله. Jag tackar dig för det. نتزهب كان رأي. Det vision som du har gett mig. أفتسامة خبصحو. För att jag ska ta det till fullbordan. بتا أباي زولو منفسكا. Genom det heliga ande som finns i mig. أتصبق يخولي. Och jag kan det genom det. كبر كله نعخا. Och jag ger dig all ära. Amen. Amen.